Han sätter igång spelet snabbt här när hemmalaget står och sover lite grann. Kansema, Hopkats. Hopkats spelar mot Ghoddos. Ghoddos är på rätt sida. Och där är Edwards. Och det är 3-0 till Östersund. Efter briljant spel och passningsfotboll. Inte minst på den här högra sidan som är uppsprungen ordentligt. Och Edwards, 2-målsskytt i matchen. Och det är 3-0 efter 35 minuter. Curtis Edwards. Här är ingen offside, misslyckat av hemmaförsvaret att ställa just Ghoddos offside här. Och det är 3-0, Curtis Edwards. Markkanen på språng, Markkanen sliter sig loss, får bollen med sig, han kommer ner och Markkanen i mål! AIK tar ledningen, Eero Markkanen målskytt. Jag vill att man snackar ihop sig. Här ser vi lyftningen mot Markkanen. Som gör det alldeles utmärkt när han sliter sig loss ifrån bevakningen. Jagas ju här utav Daniel Jarl närmast. Och lägger sig bollen under Wicks. Fram till 1-0 hemmalaget.